Boom, tjikalaka där ute i cyberrymden. Och speciellt alla ni som heter Albertina. Grattis på namnsdagen. Idag tänkte jag att med tanke på att de vill sudda ut den svenska kulturen, så ska jag passa på just idag och sjunga en vers ur Evert Taubes gamla slagdänga om skeppet Albertina. På stranden står flickan och gråter. Ja, hon gråter för lilla vännen sin Pumpalens. Ja, hon gråter måste vara. Ja, hon gråter ingen fara. Ja, hon gråter för lilla vännen sin Pumpalens. Ja, alltså, det där var ju lite kultur. Men nu tänkte jag att vi gör som i universitetet och benar ut texten och listar ut vad den handlar om. Ja, kanske inte riktigt som i universitetet. Vi ska inte ge oss till normkritik och genus blaha blaha. Nej, nej. Vi ska istället vara lite mer verkliga. Vad handlar texten om på riktigt? På stranden står flickan och gråter. Men vad gråter hon för? Ja, för lilla vännen sin. Men vem var den där lilla vännen? Var det kanske en migrant som drunknade i Medelhavet? Det skulle ju förklara varför flickan stod på stranden. Eller hur? Men var den lilla vännen någon som hade blivit ihjälskjuten av en gangster i Sverige? Det skulle ju inte förklara varför hon stod på stranden och grät. Men det skulle verkligen vara logiskt, eller hur, att hon grät? Var den lilla vännen terrororganisationen Hamas? Ja, det skulle ju förklara lite vem den lilla flickan är. Va? Är flickan Magdalena Andersson? Skulle kunna vara om vännen är terrororganisationen Hamas. Eller hur? Visst är det väl så. Är flickan Åsa Romson? Ja, det är ju ytterligare någon som gråter. Eller hur? Men jag tror att allt det där är fel. Jag tror det är så här. Flickan som gråter är det svenska folket. Och den lilla vännen är ingenting annat än Sverige. Vad tror du själv? Skriv om det i kommentarsfältet. Klicka på att du gillar, sprid till alla vänner och bekanta och ja, du vet, allt annat sånt där som jag brukar föreslå att du gör. Just du som har fått för dig att swisha en slant till mig vill jag tacka. Eller skulle jag sagt dig kanske? Jag vill tacka oavsett.
Och är det fler som vill göra det, swisha gärna till 0730 46 7053. Badum!